Var har ni fått tag i alla de här pengarna? Jobbat. Du kan räkna om du vill. Och vad ska det här föreställa? Det var allt en ansenlig summa. Var kommer den ifrån om jag får fråga? De har jobbat, påstår de. Och vad mig anbelangar så är det helt i sin ordning. Det kan jag tänka mig att du tycker. Du skulle ju sälja din själ för en tia. Nu talar du om för mig. Varifrån har du fått pengarna? Men det, en mer obstinat odåga får man ju leta land och rike efter. Då så. Det finns flera sätt att avgöra saken. Tills dess vi kan reda ut vem de är. Stannar de hos mig? Förlåt att jag kommer för sent. Jag har hoppat sönder farmor och farfars rabatt. Var har du varit hela tiden innan? Sjukhuset. Jag högg en kniv i mig. I armen. Den vänstra. Jag ska flytta till Spanien. Varför ska du dit? Nej, min impuls. Mitt liv styrs av impulser numera. Pengarna finns, men jag kan inte få dem ikväll. Men fan, Antonio, alla i branschen vet att när Antonio lovar någonting så håller han det. Och du lovade att jag skulle få pengarna idag. Ja, det gjorde jag, men nu blir det inte så. Du vill inte låna pengar av Thomas till krogen och banken vill inte hjälpa dig, så jag hjälpte dig. Jag har inte jag hjälpt dig, Frank? Jo, för fan. Jo då. Men varför kan jag inte få pengarna ikväll, Antonio? Därför att Nathalie tog fel väska. Din syra? Men ring henne för fan, ring henne. Men det är inte riktigt så lätt, hon har inte sin mobil med sig. Varför är du så nervös? Är du skyldig någon annan pengar, eller? Jag har sålt din skuld. Hedvig Sparre. Lejonhuvud önskar ett samtal med er. Hälsa att jag kommer. Ja, min order är att omedelbart eskortera er dit. Omedelbart, min son. Ja. Jaha, då går vi väl då. Den här vägen. Ja, jag känner. Ja. Det är bäst att du handbojar mig. Du klär dig varmare och fimpar den där. Tror att ni kommer få fast honom? Vem då? Men du vet vem. Mördaren. Du, killa iväg med den. Du har säkert någon lektion som du kan låta bli att röka på. Vad är det som har hänt? Jaha, ja, det är inte mitt blod. Nej, och vem ser du då? Pudel. Ni kommer inte att tro vad som har hänt. Vi har en hysterisk tant som får lugnande i personalrummet. Okej, och hur kommer vi in i bilden? Ni måste kolla in den här killen. Sebastian. Han heter så. Hallå?
Hallå? Ge mig nycklarna. Till vad? Ja, till cellen. Jag vill gå in och kolla honom. Jag tror inte det är någon bra idé. Jag tror att jag har tillräckligt med utbildning för att handskas med en knähundsmördare. Ge mig nycklarna. Okej, om du ska gå in där, då ska vi nog först ta och utrusta dig. Klar. Klar. Vad sysslar du med? Ladda tårgas. Ja, jo, det ser jag, men jag undrar varför. Om det går åt helvete skjuter jag in tårgas och drar ut det. Du skämtar. Du har ingen aning om vad du har att göra med där inne. Jo, en husdjursmördare. Vad använder du mot grövre brottslingar? Luftvärnskanoner. Släpp in mig nu. Tonåriga varulvar, döda knähundar. Har ni fått lappsjukan? Eller skämtar ni alltid så här? Vad är det där? Där var tonperforationer med 35 mm mellanrum med arteria carotis communis. Verkligen? Vill du att jag ska nicka som om jag förstår eller har du lust att ta en gång till, fast på svenska? Ja, men ty, två hål rakt in i artären. Men hur fick han det? Vill du påstå att det föreligger ett brott? Ja, jag vet inte. Det kan ju bara rännen från hjälmen. Men du, jag ska ju just sätta igång. Så om du stannar där så får du veta allt eftersom. Tack, men nej tack. Du kan väl ta kontakt med mig när du har besked. Jag har lite svårt för uppskurna människor. Du har mitt nummer? Jajamän. Förlåt, jag är så himla förkyld. Det är jag med. Men det hörs ju inte. Nej, men du skulle ha hört mig i morse. Så hittar jag den här... Nasseril minskar snabbt nästäppan och gör det lättare att andas. Nasseril, fritt från konserveringsmedel. Förlåt mig. Jag är lite snuvig bara. Jag med.